Behind the YouTube, we are back in business. Business. Jag vet, jag har inte postat någonting på 4 veckor. Det är fattat, min hjärna den bråkar med mig. Det är det som händer. Den bara fucking bråkar med mig. Men vi är tillbaka. Kolla, det är en grej som har fastnat i mitt huvud som jag vill kolla. Så här ligger det till. Instagram, OnlyFans. OnlyFans, Instagram. Grejen är så här. Den här diskussionen har jag haft med många guzzar. Och det är det som gör att det har fastnat i mitt huvud. För att jag fattar inte. Jag fattar inte grejen. Och jag ska förklara till er nu. I mitt huvud, den flyger, den kanske är efter. Jag vet inte. Jag bara fattar inte. Det blir så här. När man diskuterar sånt här med guzzar. När man ser så här OnlyFans, bla bla bla. Jag vet inte vad, höger och vänster. De kacklar skitmycket. De bara, hon är orre. Jag vet inte vad, hon är si, hon är så. De bara blästar. Det blir inget stopp, okej? Så jag sitter där, när jag tänker så här, när de pratar, när de bara kacklar. Jag sitter och lyssnar och garvar i mitt egna huvud. Alltså bara sitter och lyssnar, bara fortsätt. Sen så kollar man på dem och sen när man tittar på dem själva. Alltså kolla, grejen så här, nu är det inte så att det är alla guzzar. Men de guzzarna man har pratat med och de som har bara blästat. De har målat upp sig själva till jag vet inte vad. När man går in på deras Instagram, då lägger de upp samma grejer. De lägger upp sin gött på Instagram. Och då tänker jag i mitt huvud, när de pratar, jag blir så här: stopp och belägg. Stanna där. Du lägger upp samma bild på din Instagram, okej? Och jag tänker så här, om en guzz lägger upp en gött bild på Instagram, den är gratis. Hon har lagt upp den där gratis. Inte 10 lax, inte 20 lax, inte 50 lax, inte ens en cheeseburgare. Men vänta, inte ens en cheeseburgare. Ingenting. Den är look at me for free. Så hon har lagt upp den där. Den kan bara skickas runt 500 gånger. Helt gratis. 0 kronor. Gratis. Gratis. Och kolla så här. Om en guzz lägger upp samma bild, okej? Samma gött bild och lägger upp det på OnlyFans. Men här får hon para för den. Alltså det menas med att hon tar inträde. Förstår du vad jag menar? Hon tar inträde för sitt foto. Hon säger så här: vill ni titta? Betala. Här är mitt bankkort. Skicka pengar. Sen titta. Alltså fattar ni grejen? Men de här som lägger upp på Instagram, det är ingen inträde. They come look at my ass for free. They come look at my ass for free. Det är ingen inträde. Alla kan bara gå in höger och vänster och titta och sen gå ut. Men här väljer guzzen att ta inträde. Jag tänker i mitt huvud, varför är det konstigt? Varför ska de här guzzarna skrika på dem? Ni orrar, bla. Jag vet inte vad, blästa massa saker. Medans de själva gör samma sak. Men de gör det utan inträde. De bara kastar ut det bara sådär. Blash. Bang. Look at my ass for free. De lägger ut det gratis. Vad är skillnaden? Skillnaden här är att, alltså jag tänker så här i mitt huvud. Hon är smart. Guzzen som tar samma bild och lägger det på OnlyFans, hon är smart. Hon lägger inträde. Jag tänker i mitt huvud, hon som lägger på OnlyFans, hon är smart. Hon säger bankkort, betala, skicka pengar, titta sen. Inte titta gratis. Vad är felet med det? Det är det jag inte fattar. Fattar ni vad jag menar? Och det är det jag sitter och tänker. Vad snackar de här guzzarna om som gör samma sak, men de gör det gratis? Jag tänker inte, kanske de kan inte lägga inträde. De kan inte lägga inträde, så de börjar hata istället. Och är det inte samma sak? Om de lägger upp gött bilder på Instagram, de lägger upp halvnakna bilder, de kastar ut det for free, for nothing. Alltså de tjänar 0 på det. 0.
Noll. Men de andra, de lägger i alla fall inträde. De lägger kanske på sin där också på Instagram, sen de lägger på en annan plattform, inträde. Jag sitter och tänker på, det har fastnat i mitt huvud, jag sitter och tänker på det där hela tiden och jag tänker så här. Jag fattar inte deras grej, alltså jag fattar inte. Jag svär, jag fattar inte. Det har blivit för mycket i mitt huvud. Det har blivit för mycket här. Det går inte att diskutera. Den här diskussionen har kommit till ett stopp. Det går inte. För att när man diskuterar med dem, de ser inte. Eller jag vet inte om de inte vill se. Jag har ingen aning. Det blir bara stopp. Men jag hoppas ni fattar vad jag menar. För det, alltså, ändå ska lägga upp samma grej. Okej? Om du ändå lägger upp en gött bild på Instagram. Varför kan inte den andra guzzen lägga en gött bild, samma bild, men ta inträde? För att du som guzz inte lägger inträde och ditt foto är gratis att titta på. Den andra kanske kan ta ett inträde för sitt foto. Hon tar inträde, hon får betalt. Hon får betalt för sina foton. Vad är det som är det konstiga? Det är det jag inte fattar. Om det är två samma bilder, varför kan man inte ta betalt om det går? Om ena guzzen lägger upp det gratis och den andra lägger upp det och tar inträde. Den som tar inträde, hon är smartare. Hon är smartare. För att hon tar, åtminstone hon får pengar för sin bild. Hon får någonting på sitt konto. Den andra som lägger upp det helt gratis, jag fattar inte, hon lägger upp det helt gratis bara. Det är 0 kronor. 0. Ingenting. Titta gratis. Det tittar gratis. Det är look at me for free. Det är det vad det är. Jag har haft den här diskussionen flera gånger och det blir bara krasch. Det går inte att diskutera. Det slutar alltid upp med bråk. När jag slutar med den här diskussionen, det slutar alltid upp med bråk. Därför det går inte. Och det är det som har fastnat i mitt huvud. Det här var det som jag har i mitt huvud i alla fall. OnlyFans, Instagram. Gratis bild eller samma bild men får betalt. Det är väl enkel matematik eller? 1 + 1 är lika med 2. Det är ingenting som, skitsamma. Jag ska avrunda det här, jag ska gå och däcka snart. Men jag kommer uppdatera kanalen oftare. Jag vet, jag har sagt det här 1000 gånger i varje video. Jag ska uppdatera hela tiden. Men det blir bättre och bättre. Och om du är ny på den här kanalen och har bara råkat hamna här, jag vet inte, höger eller vänster. Glöm inte likea, subscriba och följ med på resan av kanalen. Så ses vi på nästa avsnitt allihopa. Ta hand om er och peace out.